Hej, jag heter Andreas Neves och jobbar som hantverkslärare på Vindelns folkhögskola. Och det här är en film som handlar om karvsnitt. Det är den andra filmen. Och i den här filmen så ska vi titta lite mer på nagelsnitt och såna här fiskfjällssnitt. Och vi ska även titta på lite runda skurna karvsnitt då, som och i det här fallet ska vi göra en nyckelbricka. Så det är det vi ska göra. Det finns lite litteratur på ämnet karvsnitt som jag tänkte bara tipsa lite grann om. Vi har här till exempel en bok som faktiskt heter Karvsnitt av Björn Nässén. Intressant för att den går igenom ganska intressant kring historia, den historiska biten kring karvsnitt. Nordiska museet har tagit fram, i sina arkiv så har ju de då samlingar kring karvsnitt. Och så skulle kreativiteten tryta och ni behöver få lite tips kring vad typ av mönster man kan göra, så finns det hur mycket som helst i de här samlingarna. Så det är lite roligt att kunna titta och finna nya mönster som man vill ge sig på. Okej, jag tänkte att vi skulle börja med att göra lite nagelsnitt. Något sånt här. Och vad vi då behöver? Träbit givetvis. Men vi behöver också ett bildhuggarjärn för att få fram de här lite rundade formerna. I det här fallet så är det Files 8-7 som jag använder för att ta fram nagelsnitten. Och det är det enda verktyget jag behöver också. Precis som med de vanliga V-formade karvsnitten som vi gick igenom tidigare i förra filmen, så handlar det om att man gör nedhugg och sen skär man bort material. Så i det här fallet så tar jag mitt bildhuggarjärn, sätter ner den och knackar ner. Sen jag är lite högerhänt här så jag ska komma från rätt håll. Sen skär jag bort material. Så. Och nu har jag som gjort ett nagelsnitt. Och sen då är det som bara att fortsätta. Och nu ska jag ta fram några stycken här så vi ska få fram den här fantastiska effekten på ett sånt här skuret mönster. Här om man vill vara supernoggrann så kan man ju även mäta upp avståndet mellan varje nedhugg så här för att få en perfekt symmetri. Men nu skyndar vi på här lite grann så att det ska gå lite snabbt. Men jag har gjort mina nedhugg. Och så tar vi bort materialet. Man kan behöva komma tillbaka och städa lite grann för att få bort sånt här fnas som finns här. Och så vidare. Man kan göra en enkel fris eller så väljer jag att vända då och komma från andra hållet här för att bygga upp en sån här en yta som har det här mönstret. Ska vi se, det blir som ett litet vågliknande mönster. Så skär vi igen. Vinglar jag på lite grann här. Ska se, ta bort igen.
Rensa lite. Här ser ni. Börja få fram en yta med det här nagelsnittsmönstret. Ja, så jag bygger vidare och tänker att vi ser hur mycket vi hinner gå igenom här, men jag tänker att vi hinner en vända till här så får vi fram den här effekten. Jag tycker att det är så fascinerande att se liksom det som händer när man lägger några sådana här nagelsnitt bredvid varandra. Att det så bara blir ett sånt djup. Sådär. Ni förstår principen vad som händer. Och så det är det. Det är ett nagelsnitt. Vi ska även gå igenom ett fiskfjällssnitt tänkte jag. Och det är ju det som blir någonting som liknar det här då. Principen är nästan till detsamma. Tänkte nu ska jag utgå ifrån den här linjen. Jag tror jag vänder på den så blir det tydligare att se för er. Sådär. Och knacka ner lite. Behöver inte gå för djupt. Då är det risk att man trycker sönder de här väggarna som blir här. Så att det blir som att man spräcker dem. Så att lagom djupt. Och vad är lagom? Det märker ni. Blir det att det splintar loss lite material här så då kommer ni att då har ni förmodligen gått lite för djupt. Kör 3 rader här på en gång. Så där någonting. Och så ser det ut. Jag har gjort mina nedhugg och nu ska vi skära bort. Och då kan jag välja att antingen fortsätta med bildhuggarjärnet och skär 2 snitt för att få bort material. Blir det så här. Då får jag också som en liten facett här i mitten. Rensa lite. Sådär. Ja, jag har tagit första raden och allt eftersom jag repeterar det här mönstret och ytan växer så blir effekten allt mer påtaglig. Det går även att göra de här snitten med en karvsnittskniv om jag vill skära bort alltihop på en gång. Få en lite annan struktur på snittytan. Så det är lite grann beroende på vad du är ute efter för typ av effekt och vad du tycker är finast. Finns som inga rätt eller fel i det här. Så en tandborste kan vara bra att ha. Kan man som rensa ur lite fnas och sånt som finns kvar.
Och här har vi början på en yta då med sånt här fiskfjällssnitt. Så det är 2 stycken varianter av karvsnitt. Som tämligen enkel att göra. Behöver ett extra verktyg i form av bildhuggarjärnet här. Så jag hade tänkt att jag ska gå igenom hur man gör en sån här ett blomformat karvsnitt också. Och det är lite mer avancerat än vad vi har gjort tidigare. Men det ska nog gå bra. Börja med uppritningen. Ska vi se vad vi kan ta då. Kan ta den här biten här också. Och du behöver en passare. Och börjar då liksom med att rita upp en cirkel. Och det är utifrån den här cirkeln nu som vi ska rita upp de här bladen som finns här. I slutändan så ska vi få fram en cirkel med bladliknande former här. Vad som är viktigt är att tänka på det är att när vi gör nästa cirkel eller halvcirkel blir det egentligen så ska vi börja klockan 9 eller klockan 3 och det har att göra med fiberriktningen. Ska vi börja här uppe klockan 6 eller klockan 12 då kommer vi att få ett blad som ligger precis här uppe och det är ganska svårt att skära ut de här bladformerna längs med fiberriktningen. Så börjar vi sidan. Oj, nu ska vi se. Sätta den. Få lite exakthet här. Jag lägger ner den så blir det lättare. Så, sidan. Och så sätter jag passaren då där de här 2 linjerna korsar varandra. Där har vi punkten för det jag sätter passaren nästa gång. Sätter jag den där. Och så går vi vidare runt hela. Och den sista. Ser ut så där. Och nu ska vi göra karvsnitt. Och det är som vanligt 3 snitt. Först ett nedstick och så sen blir det 2 snitt där vi ska ta bort material från vardera hållen. Och det är lite annorlunda förfarande än jämfört när vi gjorde de här fyrkantiga. Jag ska bara hitta om mitten. Där sätter ner spetsen och så drar jag som en mittlinje över bladet här. Och sen snitt nummer 2 blir att jag ska försöka följa den här linjen här. Och det är det som är det svåra, att få en fin snittyta som följer den linjen. Det är krävs lite träning för det. Hitta vinkeln och försöker folva den där linjen och komma ut precis här uppe. Precis där. Och jag är så här extremt högerhänt så jag måste ju vrida på den här träbiten varje gång jag ska göra ett nytt snitt. Nu ska vi se. Den här gången. Det gick ganska bra. Och så fortsätter man. Jobbar sig runt. Först den här mittlinjen. Och så sen ska vi ta bort. Hitta djupet. Hitta linjen. Och det är det här som är så svårt. Då kan man behöva göra ett litet omtag. Nedstick. Dra över. Och så skär ut det där bladet.
Se hur jag håller verktyget. Jag vill gärna ha så mycket stöd som möjligt så att jag har kontroll över kniven. Så att jag inte råkar släppa och så har jag skurit bort någonting som inte ska bort. Men där har vi det. Jag har tagit fram 3 blad. Vill jag nu göra någonting dekorativt här i mitten, så får jag leta upp. Jag kan göra som en mittpunkt. Där jag sätter karvsnittsknivens spets. Nedsticket. Och drar bakåt. Och i det här fallet så blir det då 3 nedstick. I och med att jag får 3 olika facetter i den här blomman. Så. Jag har gjort 3 nedstick här. Och så ska vi ta bort material här. Då måste jag tänka vilket håll. Och så kommer vi härifrån. Lossnar inte den biten, och kanske lossnar nästa snitt här. Jag hittar vinkeln. Hittar djupet. Och möt upp. Nu lossnar det. Och så kör vi en sista gång. Så då har jag dels tagit fram den här bladet som vi skar här först. Ytterligare lite grann och fått en dekorativ yta mellan varje blad. Och så går man vidare och skär fram. Och här finns det också då en uppsjö av varianter av av former som du kan välja att göra de här runda karvsnitten med. Men principen är detsamma. Du gör dina nedstick och du gör ett avslutande snitt för att ta bort material. Och förhoppningsvis så får du då en hyfsat snygg snittyta och en ren fint skuren form. Så vill man göra en nyckelring som i det här fallet, så då bygger det på att man skär vidare och ritar upp fortsättningen på nyckelringen. Och när man har skurit färdigt så kan du såga ut eller tälja fram den här yttre formen på nyckelringen så att du får en färdig fin nyckelring. Vill man krångla till det jättemycket för sig själv och gilla utmaningar, så kan man gå vidare att testa med att göra genombrutna karvsnitt. Och det bygger i princip på samma princip som jag precis har visat upp. Det gäller bara att rita upp den här blomman på exakt samma ställe på båda sidor. Och ni ser, man behöver ha en lite tunnare träbit att jobba med då, för att så att man når igenom när man skär. Jag har ett exempel här på en genombruten nyckelring då, som har funkat i säkert 4-5 år har jag nog haft den här, och den håller fortfarande. Ja. Karvsnitt. Ett roligt och tämligen enkelt sätt att dekorera träytor. Och hoppas att ni har lärt er någonting av det här och fått med er lite inspiration till att våga pröva. Det är inte mycket verktyg och inte mycket material som krävs för att göra det. Och med det så vill jag tacka för att ni har tittat på filmen, och kommentera gärna i flödet här på YouTube om ni har önskemål eller kommentarer på filmer som vi kan jobba vidare med sen. Hej då, tack ska ni ha.